där. Akta, jag kommer ta på honom. Han brinner där på honom. Det betar deras sniper. Eller nu kanske. Han står ju bara där vid boomen, Sebbe. Nu går han därifrån. Han borde ha ett kvar, eller? Ja, ett kvar har han. Någonting måste han göra för att förlora dem så han kommer inte där. Vänta på skott också. Ah, han går till höger. Spartan! Jag har packat det, men så inte han kommer åt på det nu då. Så ni behöver bara typ gå och gömma er någonstans. Bra. Han står där och bara väntar. Nej, han går upp mot lejonklippan nu. Ja, han där uppe, han gör inte ett pick. Han tar scorcher typ. I am pleased with your progress. Lol. Lol. Skulle du bli där i sånt över? Va? Varför? Enoch, tar du hemma nu då? Jag lantar på han där utifrån, Sebbe. Vill jag springa tillbaka till dem där borta nu? Ja, nej, bror. Fett lång boss från oss, Udo, bara så du vet. Ja, men jag ser till om de kommer. Med de två på lejonklippan, nej, en. Och så säger snipe.
en upp på lejonklippan. Men jag ser ingen annan heller. Vi kan ju göra pushen, för jag har ju granater. Kan du inte bara Hammer of Dawn klicka? Jag vet inte vad någon sniper är, han skiter mig då. Det är som att han är något lockbete där uppe eller något. Om du kan ju ställa dig bakom en vägg och hålla in RT bara. Blindfire den. Tänk på att de kommer att... Nej, det är bra. Jag kommer tillbaka nu. Jag kommer en neråt här nu. Runt er. Du någonstans? Jag blev headshotet. Ska jag inte vara nere då? Eller kan du kolla? Nej, men han är där uppe på lejonklippan. Kan vi inte bara sitta här? Kan inte bara sätta er där uppe så han inte kan gå ut på lejonklippan? Då kan vi inte bara sitta här. Då kan han springa ner. Jag tror inte han HS'ar två stycken. Nu kan han ju inte göra någonting. Vilken är sista banan, Sebbe? Bridges. Här är spel. Vad är han då? They know they cannot win. Why do they resist? Are you the autonomous captain? Yeah, I'm not sure. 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 I'm not smokar du den också? Eller kör du med shotgun då så jag kan gå fram och ta den? Jag har smokat nu. Aj, jag sköt ju. Aj, jag blev headshotad. Det... Jag... Nej. Bra. Är nu vid... Våra två är vid stranden där utanför. Ja, de är ute nu. Vänta, bara backa. Ring därifrån, Tauron, istället. Nej, för nu, är du, nu delar ni på varandra, ni är på varsin sida nu. Ja. Nej, men titta mot dig. Nej, han är typ nedanför. Där är den pelan jag dog innan. Vad är de, Tebbe? Det är en inne mot Scorchen. På bakom covert där han går in nu, sniper. Han är precis inne nu. Han är inte där uppe. Nu är han uppe. De andra verkar inte ha någon aning om vad det är. Nej. Han är uppe nu och tittar ner mot dig, Morgan. Hur många skott har du kvar? Ett. En uppe på klippan. Ska jag komma till dig, Tauri? En sniper på klippan. Kan du snipa honom? Så helt sikta, om han siktar mot mig. Gör så han siktar mot mig. Han springer ner. Den andra går ner nu. De kommer pusha Morgan nu. Exakt. Båda två är uppe. Han är... Nej. Nu går de ut på lejonklippan, snipen.
Den andra backen. Ah, va? Morgan ger det. Jag fattar inte hur du dö av den. Backa därifrån. Okej, de kommer då. Ura! De är där utanför. En av dem... Nej, inte så längre bak. Han är downad. Den andra stod precis ute till på högersidan utanför dörren. Han är uppe igen. Han är bakom... Den är downad honom. Är han där? Han är där när du downad honom förra gången. Han är backen. Not yet given up. John, now crush them. Jag tror de kommer pusha där ni går nu. Tauri, det är därför de har ju aldrig där vi hamnar. Säkert mer än vad de brukar. Här går en här ner. Med downare bakom coveret. Ja. Snipen är där när man pluggar snipe. Snipen är där på sandsidan här nu. Han är där nere vid de andra. Det är ingen där. Båda två är där nere. En är vid huset. Den andra är bakom den blå containern. Det är bara sniper jag kommer om. Sitter bakom palmträdet över sidan. Där är sniper. Ja, där är sniper. Nej, jag fastnade. Och launch round om... Vänta. Jag går ner igen den och... Han sitter där vid den blå containern. Sniper sitter bakom stenen. Ja, akta, han backar mot dig nu morgonen. Han vet inte att du är där. Du vet han är. Akta. Du är helt inklinjad. Akta, spring framåt, Morgan. Nej. Akta, han andra går in i, han går in i spåna. Han går in i spåna. Andra hållet där nu. Inte där än. Akta honom. Han är uppe på andra stället tillbaka mot hörna. Ja. Det är inte hög. Game, guys. Ja, men